Jag ska lösa ut y ur första här. Så jag flyttar över allting annat på andra sidan. Så minus x, för att flytta över det så ska jag lägga till x där och lägga till x där. Så får du att y är lika med 3 plus x. 3 adderat med x. Och Då har jag brytit ut yet.